Victoria konserten ägde rum på vackra Borgholms slott och artisterna som närvarade var Thomas Ledin, Victor Lexell, Tove Styrke, Djanis och Jonathan Johansson. Med programledaren Yvette Hermundstad vid rodret satte konserten igång och det blev ett mycket lyckat firande som inleddes med ett fyrfaldigt leve. Efter det satte Tove Styrke igång konserten som blev en supersuccé med underbara framträdanden. I nyhetslivets kommentarsfält flödade glädjande kommentarer om hur bra kvällen faktiskt blev. Det var bland det bästa jag sett på länge. Jag är mycket imponerad. Jag är stolt och glad över den uppvaktning vår kronprinsessa fick. Hon är väl värd Fantastisk fin konsert. Bra artister och duktig programledare. Victor Lexell är en av våra absolut största stjärnskott just nu och det verkar som att inget han gör kan gå fel. När han släpper ny musik landade inom ett ögonblick på topplistorna och succén verkar fortsätta. Igår gick han upp som andra artist och spelade sin hitlåt, Hela världen är min, och bjöd på en riktig show. Det spratt nog i benen på alla som satt där och en till synes glad Victoria klappade med ett stort leende på läpparna med i takten. På nöjeslivets Facebooksida delade många tittare med sig av hyllningar till Victor. Victor Lexell, vilken fin kille vilken röst. Samt bra låtar, Victor Lexell tveklöst. Senare under konserten uppträdde ingen mindre än den enormt uppskattade och folkkära artisten Thomas Ledin. Hans glädje och närvaro på scenen är som ett recept på framgång och kronprinsessans födelsedagsfirande var definitivt inget undantag. Att se Ledin live är något man aldrig tröttnar på. Även han fick en stor eloge i nöjeslivets kommentarsfält på Facebook. Thomas Ledin tröttnar man aldrig på. Inte Höga Kusten heller. Underbart och en härlig kväll. Tack Thomas. Jag blir mer och mer kär i dina sånger. Thomas Ledin är kungen efter kungen. Men det var inte bara artisterna som fick stora hyllningar, utan även kronprinsessans barn, prins Oscar och prinsessan Estelle. Under konserten såg vi dem sitta snällt jämte sin mamma. Nu förundras nöjesviets läsare över hur duktiga de båda var, fantastiskt fint av barnen att sitta så fint på hela föreställningen. Kan inte förstå dessa barn, Oscar istället, hur de orkar sitta stilla så länge, utan att ens vida på sig.